Jag ska här bestämma arean av området B. Det här området B det är ju då arean under den här funktionskurvan. Så Arean är ju då integralen från 0 till 2. Funktionen är x i kvadrat plus 2 sådär. Och sen då så tar vi och skriver dx där på slutet. Och räknar det här med hjälp av minräknaren. Eller rättare sagt vi tar fram GeoGebra här. I den här uppgiften. Vi ska se om vi får fram den. Där dök den upp. Och så sen så matar vi in det här så jag skriver INT. Och så integral funktion. Från till trycker jag där. Och så skriver jag funktionen X upphöjt till 2. Så går jag och trycker ett steg till höger och så sen plus två här sådär. Och så sen över det här kommatecknet och så ska jag nedre integrationsgränsen som är noll. Och så sen efter nästa kommatecken så ska jag över integrationsgränsen som är 2. Och så trycker jag enter och då får jag den arean till 6,67. Jag får den också uppritad på Eh, Graffönstret här. och Det här är ju ett närmvärde Så vi kan stryka det här lika med och istället sätta ungefär lika med 6,67. Och eftersom det står area här så ska det vara AE. Så svar. Arean på område. B är 6,67 areaenheter. Sådär!